我不一样。Athena stannar här. Athena, stanna här, så jag vill inte att du går dit bort. Stanna här. Athena, kom hit. Athena, kom. Bra. Duktig tjej. Bra. Du är duktig, Athena. Nu saknar vi femman. Mm. Vi går hem och ser vad vi har femman. Kom. Här var det, så bra. Hej vän. Tack, Gud.
Är ni trötta nu? Kom då, så går vi hem. Kom alla. Athena, kom hit här. Du går inte dit. Jag vet att du var bara. Jag vet att du vet. Skönt här. Valpen, här är vi! Här är vi! Hej!